I denna genomgång ska vi gå igenom uppgiften. UV1 påstår att om radien i ett klot fördubblas så blir volymen 8 gånger så stor. Visa att detta är sant. Då börjar vi med att ta fram formelbladet, för där har vi klotets volym som vi ska använda oss av. Och det har vi då här. Har du detta. Här har vi klotets volym och hur ett klot ser ut ser vi också. Om vi börjar med att räkna på volymen för ett klot med radien x, kallar vi då radien. R är lika med x, här säger vi, för vi vet ju inte, det är x. Och då har vi pi gånger, vi har 4 först, 4 gånger pi gånger x upphöjt till 3, dividerat med 3. Här har vi klotet. Sen så ska det då klotet fördubblas, det vill säga då kommer jag ju få att r är lika med 2x. Då fördubblar vi klotet, så då får vi att volymen är lika med 4 pi gånger 2x upphöjt till 3 dividerat med 3. Och då så tar vi 4 pi gånger 2 gånger 2 gånger 2 nu. 2 upphöjt till 3, det är ju 8. Gånger x upphöjt till 3 och detta ska divideras med 3. Så nu ska vi jämföra då. Då har vi 4 pi gånger x upphöjt till 3 dividerat med 3 och sen så har vi den andra som är då 8, skriver jag först, 8 gånger 4 pi gånger x upphöjt till 3 dividerat med 3. Och då så ser vi ju att allting nästan är samma här. Det här 4 pi har jag där. X upp till 3 har jag där. Dividerat med 3 har jag där. Vad är det som skiljer? Jo, det är ju den här 8 där. Det vill säga, den här är 8 gånger så stor. Det vill säga, volymen blir 8 gånger så stor om radien dubbleras. Och nu har vi visat detta.